Tjena, tjena, det är Itzfip här och jag är med mig i Swedak här och vi ska köra lite, jupp, och vi ska köra lite Garage Mod 13, beta. Ja, hur man nu gör detta. Jag får mig att man trycker på Q, sluta att springa hångla med mig. Va, fan? Man trycker på Q för att få fram alla de här sakerna. Props, jag håller in i Q, ja. Mycket mer kan jag inte ihåg, men man kunde dumma sig med NPC eller något sånt. Ja, jag vet, men jag ska bygga någon grej. Bygg du lite, jag testar. Titta, jag byggde en dig. Va? Fan ful han är. Nej, låt han vara, han är min. Han är min. Åh jävlar, jag trycker på alla möjliga knappar nu. Så jag, alltså egentligen skulle vi bygga en sån här. Ja, vi gör om en bil, det är det roligaste jag vet, säger vi. Vad har vi en bil vi kan köra då? Comic props, gears and wheels. Alltså hur svårt kan det vara att hitta en jävla bil eller? Fattar inte det. Så. Nej, jag vet inte, min... Vad gör du? Jag vet inte, men det var roligt. Hur fan? Jag hittar inte den jävla bilen. Vad händer om jag maxar alla de här? Hur fan står det? Det händer ingenting. Det ringer. Får jag svara? Ja. Alltså, för fan. Svara jävla morsi. Alltså, självklart har du en telefon på ditt rum också. Ja. Jag kör här. Släng in i väggen. Ring då för i helvete. Åh, jag hittar bilen. Nej, jag stänger micken. Eller något. Vänta, jag kan inte göra heller. Nej. Så. Jag svarar och la på. Jag orkar inte med folk som ringer då. Så. Oj, ja. Ingenting. Nej, men jag fattar inte vad som hände. Hur fan kan... Aha, min bil spanade där bort. Ja, du måste visa på marken vad du vill ha den. Fan jobbigt den. Och istället för att trycka Z att ta bort den så springer du och hämtar den. Au! Fan! Åh oh, jävlar, vad dunsar det. Typ så totalt alltså. Shit. Han har lepra, min gubbe. Vad fan kan man mer göra? Vi går till kom. Det här vi har satt på. Från skit här. Thrusters, där har vi det där roliga som jag vet. Flames, jag ska vi ha smoke sound. Vad är det här då? Oj, okej, okay, de där kommer vara alldeles för. Vad fan? Kan jag göra det för dig också? Nej. Jag ska ha en tjock röv om det går, jag får inte gå och spela igen. Alltså gör det då jävla. Ska jag bara... Stå still! Nej, det gick inte. Så, nu ska jag pimpa min bil. Ja, jag ska ge han en fet jävla pumpa. En fet jävla pumpa, eller vad sa du? Då ska vi ha... Vad fan ska vi ha mer? Vi sätter på... Helvete. Jävlar vad fet! Helvete! Ja, jag har glömt ena benet. Ja. Det kan vara så att det blir någon frame drop här nu för att den ska ladda upp alla props. För det brukar bli det när... Oh, jävlar vad det laggar, Swedak! Inte för mig. Ja, men du äger ju servern. Det är bara för jag ser jävla kul. Jaha, vad kan jag ge mer göra med den här? Jag har absolut ingen aning. Det här var vart jag skulle titta. Det här var ansiktsuttryck. Jag håller på att leta efter någonting jag kan bygga den här skiten av. Särskilt. Nej, det räcker fan med att pimpa. Nej, jag tar färgen. Fan, det brukar bli nice. Hydraulic här då, det där roliga som jag älskar. Det var den jag använde nyss. Vad finns det mer för jävla kul man kan göra? Nej, fan. Materials. Vi sätter den där
ihop med Dan. Nej, men vad fan? Ah, då pappas bil. Nej! Vad kan jag göra om dig? Ja. Vad gör du tidningspappa nu? Tackar. Jag är Aftonbladet. Hur fan ändrar jag? Visst du, jag måste sätta den i marken sådär. Visst du, jag måste kanske sätta på force på den också. Distance tar vi på högsta bara nu jävla. Det var roligt. Ja, just det, jag måste unfreeza bilen. Jag har inte spelat Garry's Mod på hur länge som helst. Du är en ninja nu, kan jag säga. Vad sa du? Du är en ninja nu. Jag är en ninja nu. Nice. Du är en träskalle. Du är en tegelvägg. Så ser det ut om du kollar på min gubbe. Jag ser alltså. Jag sköt honom. Woo! Vad fan hände? Jag satt på mina thrusters. Jävlar vad du försvann. Woo! Hur kom du upp hit igen förresten efter att du hade ramlat ner där? Efter att jag ramlat ner där? Va? Du måste ta väg. Wow! Då flyger du. V. V. Då får du no clip. Det händer ingenting när jag gör. Skit i det. Så, den bara studsar! Jag vet. Oj, uh-oh. Vänta, jag kör den nu. Hejdå! Nej! Jaha, okej, nu fick jag någon resaken. Vad fan är du? Vad ljus det är på den här jävla plattan. Skojorna. Jag tycker vi hoppar ner på gräset. Ja, när jag ska bygga någonting nu så jag var allvarlig för en ganska. Nu ska jag hitta vad du är. Jag är bara nere för bara så du vet. Varför ska min farsa hålla på att öppna dörren? Där är det. Aj! Jävlar. Aj! Va? Nej, jag hade så jävla högt volym. Okay. Snälla, sluta skjut. Jag håller på att leta efter comic props där över det. Jag ska bygga en svävande dataskärm. Oh yeah. Fuck yeah. Med en svävande byr uppe på. Vad fan hittar jag min sån här där jag har bytt ändra saker igen? Vad är det? Q. Nej, jag hittar. Ja, kameran. Vad är den vägen? Ja. Vad fan gör jag nu? Jag vet inte. Vad är det? Mm, jag vet inte. Vad är det? Jag vet inte. Så. Nej, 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 nej. Fan. Nödvändigt. Men jag försöker hitta min sån här. Jävlar. Mitt verktyg. Är det den? Powerball. Där har vi den. Resistance. Och så tar vi speed. Ska inte vara alldeles för mycket. Ska den vara så? Alltså, Swedak rör inte nu. Jag måste fixa det här. Att jag bara testar. Jag hittar inte mitt verktyg. Jag ska bygga en grej nu som... Vad är mitt verktyg? Det här bygga om meksaken. Jag vet inte. Fan! Mitt första vapen. Eller det är inte vapen, men det här med... Mitt tool. Fan, okay. Det gick inte döda dig. Så du kunde få tillbaka den. Jag hittar mitt tool. Hoppas inte. Tool, det vet jag inte. Hoppas inte min mic är alldeles för jävla hög bara nu. Nej, låt det laga den här. Ja. Fan är det? Alltså, var har de weld? Jag vill fan ha... Där har vi det weld. Ja, nu har vi egentligen weld. Jag vet fan vad det är. Ja, jag måste välja något sånt här. Nej! Nej, vad gör du? Jag skjuter på dina ballonger. Du, det där var fan en smart idé. Vad det gör du? Åh, jävlar. Så Jesus. Jävlar, min dataskärm. Helvete. Jag fixar.